Ricercatore conjugato regel servi A, addera B, parentes opoitil 2, elicame A opoitil 2, addera 2AB, addera B opoitil 2. So, i ando vi har A, vi har B. So, i A, vi har parentes Hx, addera I, opoitil 2, elicame. So, har vi Hx, opoitil 2, addera 2 multiplicar med Hx, der vart A, multiplicar med inte addera med. Multiplicar med I, addera med B upphöjt till 2, alltså I upphöjt till 2. Så har vi 49 x upphöjt till 2, addera med 14 xy, addera med I upphöjt till 2. Det kommer min engelska lite där. B. Så har vi 8 som är A, B som är 3x. Så har vi parentes 8, därmed 3x upphöjt till 2. Så har vi 8 upphöjt till 2, därmed 2 multiplicerar med 8, multiplicerar med 3x, därmed 3x. Sätter vi parentes där, upphöjt till 2. Så har vi 64, därmed 48. X. 16 gånger 3 är 48, därmed 9x upphöjt till 2. Så har vi C. Det är vårt A. Det är vårt B. Så har vi parentes 2x, därmed 3y upphöjt till 2. Så har vi 2x, sätter vi den i parentes, därmed 2 multiplicerar med 2x. Att multiplicera med. Vårt b är 3y. Addera med 3y. Parentes upphöjt till 2. Se till att göra så. Så har vi 4x upphöjt till 2. Addera med 4 12 xy. Addera med 9y upphöjt till 2.